Så här är det. Jag trodde att jag spelade in precis. Jag gjorde en hel jävla fucking videoblogg och det blev ingenting av det. Nu börjar vi om. Oh, det var min son. Han står här. Han är lite glad. Jag har klippt lugg. Det är fint. Ja. Det är fredag kväll och det är ingen party, det är ingen fest. Jag är hemma med mina barn, eller mitt barn. Min dotter är hos sin far. Vi har varit i skogen och vi har plockat blåbär och vi har fikat där. Och jag är supersämst på att blogga i text och jag är supersämst på att videoblogga också för den delen. Jag tycker inte om att se mig själv på bild, men det är inte jag som ska se mig själv på bild, det är ju ni. Du och du. Du, jag är faktiskt som jag alltid. Det är inte bara som jag gör mig, utan jag är så. Nästan jämt. Ja, det är i alla fall en som tycker att jag är rolig. Han. Det är min son. Jag har ingenting att säga. Det har liksom inte hänt så mycket heller. Jag har mest städat och diskat och tvättat och tränat. Det är därför jag inte bloggar, för jag har typ inte gjort någonting om dagarna. Alls. Jag har varit lite med Eva och barnen och... Gud, det är klart. Jag tänker slänga upp några skogsbilder sen. Och sen tänkte jag slänga upp en video från skogen på ungarna. Det kan vara lite trevligt så här på fredagskvällen. Av alla ni två som läser bloggen. Aja dig! Milo, don't do that! I've told you very, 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 very. Så att det har ni sett fram emot ikväll. Jag tänker inte babbla mer. Jag tänker inte babbla om min tvätt och min disk och min... allt skit och mög och allt. Håller det liksom osagt. Nu är det bara 4 dagar kvar tills vi åker. Och vad ska vi åka? Man tror ju vi ska åka långt åt hell. Min son är så. At the magic dragon. Nej, det här går inte bra. Jag tror jag skiter i detta idag. Ta den annan dag. Hej då. Som vår granne sa för evigheter sen.